Anders Evander, gammal ordförande i Ystads IF, ja. Idag läkare i laget. Ja. En av läkarna. En av läkarna i teamet, ska vi säga. Ja, så är det. Vad känner du nu, 30 år efter senast? Jag känner glädje men också tacksamhet att få ha varit med de här, som jag säger, pågarna säger vi i Ystad. Och de kunde varit mina barn, och kanske inte barnbarn, men barn i alla fall. Ja. Jag är 76 år gammal, så jag borde ju vara liksom passé nu. Du var ju ordförande också i klubben under flera år, bland annat när ni gick från Österporthallen till Ystad Arena. Ja, det var en fantastisk period, och vi hade möjlighet att påverka den här fantastiska arenan, hur den skulle bli. Där lades på något sätt grunden till det vi ser idag, i den moderna utvecklingen. Kan man säga att det gjorde det. Alltså, då började vi så nätt med flickdamhandbollen som sen tog fart. Och när jag har upplevt två guld tidigare, nämligen året när jag började, då blev det samma tävling USM-guld för pojkar och för juniorlaget. Så att jag har varit med om det, och detta är det tredje guldet. Sen var jag faktiskt läkare i min ungdom 1976 när laget vann SM. Också fick jag då var jag nästan medicinekandidat, men jag satt på bänken. Man hade inte matchläkare på den tiden. Men du, rätt kul. Du måste vara den mest meriterade i sammanhanget här. Den som inte meriterna lämnar jag därhän, men jag har varit med längst, ganska länge. Ganska länge. Vad känner du själv idag? Det är lätt att ställa frågan, hur känner du? Jo, men jag känner det måste att det vara personligt. Jag känner så att säga tacksamhet över den glädje och till exempel inklusion som spelarna visar mig. De behandlar mig som jag är en av dem, och det är en fantastisk känsla. Det är därför man kommer hit och ställer upp som alla andra gör ideellt här. Vad tror du att det här guldet betyder för staden Ystad? Det betyder oerhört mycket, eftersom ett av Ystads varumärken är handbollen. Vi har ju exporterat massor med handbollsstjärnor, som du vet. Och det betyder för näringsliv och så vidare. Ungdomarna här, unga ungdomar som ser sina stjärnor och går vidare i idrotten istället för att kanske hamna på sned i samhället på olika ställen. Du firar en doktor ett SM-guld. Ja, skriver ut lite fina stesolid och sjunger ner det med fin whisky som alla andra doktors. De skulle ha behövts. Ja. Jag var förvånad över att ingen i publiken fick hjärtsvikt eller så. Nej. Måste vara lite beredd på det. När det är mycket. Publiken är ju en del är ju till åren komna. Ja, det kommer behövas kardiologer i Ystad på måndag. Ja, de skulle behövas nu i så fall. Men som sagt, hur jag själv firar det. Egentligen så i läkarrollen ska man vara väldigt objektiv. Och jag måste samtidigt med glädjen över att IF vann gratulera Skövde till en fantastiskt fin insats. Och det måste vara en tuff resa tillbaka för dem. Så tankarna går också till dem. Att handbollsfamiljen är väldigt trevlig. Och som läkare möter man det därför att alla är artiga mot varandra, hälsar. Sätter i samma båt, hjälps åt om det är någonting. Inte minst läkare hjälper ju varandra. Vi hjälper varandra jättebra. Förra veckan när den här supportern föll så fick jag god hjälp av Skövdes läkare. Han kom ner och kände ju den här personen. Så. Ja, du fick sy en Skövdes supporter i huvudet där. Ja, visst har han spräckt upp ögat. Ja, just det. Du personligen då, om du själv hade blivit handbollsspelare, vilken position hade du varit på? Jag ser dig som en mittnia här, en playmaker. Nej, jag var ju faktiskt med den tidens mått mätt så var jag svensk mästare 1961. Va? I skolhandbollen, som då faktiskt var till stora delar besatt utav elitspelare. Utom jag, för jag var yngst i laget och jag fattar inte varför jag kom med. Men jag spelade vad jag tror idag skulle varit någon sorts mittsexa. Ja, okay. Och så var jag ute och stötte. Ja, det är en annan sport idag, va? Ja, det är en annan sport, det går inte att jämföra. Och det säger ju även de som var med 1992. Och ännu mer mina kompisar i EFs veteraner där jag nu är ordförande. Om hur det var på den tiden. De hade inte haft en chans idag mot de här professionella idrottarna. Då så, men då sticker vi till Surbrunnsparken nu då? Nu sticker vi upp och käkar och sedan så sticker jag hem till min fru. Okej. Okay. Här kommer min gode vän och efterträdare, Mats. Ja.